Idag har jag tagit mig hela vägen till Kiruna för att åka djupt ner i Kiruna gruvan och lära mig hur det funkar bakom kulisserna i en av världens största gruvor. Jag får bland annat lära mig hur man får ventilationen att funka i en så stor gruva och sen en massa andra roliga saker som jag inte hade en aning om. Är det restaurang här? Och det är ju ganska intressant med just Kiruna, för att just nu håller man på att flytta hela staden. Alltså man flyttar bostäder, man flyttar stadshuset. 3 kilometer ska man alltså flytta på Kiruna. Alltså tänk hur många snickare, plåtslagare, ventilationsmotorer det går åt för att flytta och bygga upp en hel stad. Och varför gör man det här då? Jo, det är på grund av gruvan. Och dit ska vi nu. Hej! Hej! Manfred. Stina. Trevligt, Stina. Du ska visa mig ventilation och gruva idag. Jajamän, vi ska sätta på oss lite skyddskläder först. Är det skyddskläder som gäller? Jajamän. Det är farligt. Nej. Men vi behöver skyddskläder. Ja. Det är bra, det är coolt. Vi ska ha ett par stövlar. Ett par stövlar. Sådär. Och sen, här, ta en rock, lämplig storlek. Och sen får du ta en hjälp. Nu får du hjälp om vi tror. Oj, jaha, oj. Så, är jag redo nu? Perfekt. Alla är fastspända. Jag är fastspänd. Då ska vi börja åka neråt då. Ska vi ner i gruvan nu alltså? Nu ska vi ner till gruvan. Hur djupt ner ska vi? Vi ska till 540 meters nivå just. Det är så djupt. Men vad jag inte visste här, det var att vi lite senare skulle ta oss mycket djupare ner i gruvan. Hur länge har man liksom jobbat här nere? Jag tror det var 92 vi firade 100 år. Ja, okej. Okay. Vi har inte hittat något slut på våran malm. Vi letar ju hela tiden efter vars är den, var ska vi bryta, var ska vi gå in och ta malmen. Innan den tar slut då vill vi ju ha en ny huvudnivå redo. Ja. Så vi kan fortsätta bryta. Och är det därför man behöver flytta på Kiruna? För att ni måste hela tiden utvidga? Vi går ju djupare och djupare och våran brytningsmetod gör ju att berget måste kunna rasa av sig själv. Mm. Så att inte vi får något hålrum i gruvan. Så om man inte hade flyttat på Kiruna nu så hade det liksom brakat ner. Så är det ju. Så nu är vi nere i gruvan alltså. Jajamän. Gud vad spännande. Oj, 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 oj. Ser ni vad mycket plåtkanaler vi har i taket? Ja, det har ni ju verkligen. Vi leder ju luften på fasta anläggningar leder vi precis som ovan gjort. Men i brytningsområdena gör vi på andra vis. Där drar vi inte plåtkanaler. Där har vi dukar istället. Oj, här, vad är det här då? Det är ju en bild av malmbanan som går mot Norrbotten. Men här har vi en ganska bra modell. Det här är malmkroppen. Det här är vårt skipsystem. Hissarna som vi hissar upp malmen med dem. Även i sådana schakt trycker vi ner och upp luften. Varför gör man det då? Ventilera för att ha så bra miljö som möjligt. Ja. Och inte vara i gaser eller sådana saker. Vad är det för farliga gaser där nere då? Vi har ju kväveoxider och koloxider. Och sen har vi ju, radon också som kommer från berggrunden. Så alla sådana här måste vi ha koll på så att vi inte överskrider världen. Ja, alla ska vara hela och rena. Även när vi går i pension. Ja, det är klart. Vi trycker ner ganska mycket luft. 2 miljoner liter per sekund. Nej, men det låter ju alldeles för mycket. Ja, om man tänker på att ett 100 kvadratshus kräver 35 liter per sekund. Så, vi försöker fördela då luften från norr till söder. Okej. Okay. Så att vi har inte bara ett schakt som går ner utan vi har flera stycken som fördelas ut då. Det var ingen litet däck. Du kan gå in och sitta i den också om du vill. I däcket? Nej, inte i däcket. Får jag sitta i den här? Ja. Så det är den här man åker och lastar malmen med alltså? Jajamän, den är eldriven på 1000 volt. Men det måste ju vara toppen för att slippa alla avgaser här nere ju. Jajamän. Är det restaurang här? Det är ett litet café. Ett café? Ja. Har ni café här nere alltså? Ja. Vad gulligt. Är det malm här? Eller vad är det? Det är olika bergarter som vi har i våran gruva. Men det var ju god. Det är sjukt att det naturligt kan se ut så där. Det ser så fejk ut. Jag ser vilka fina ventilationskanaler vi har. Ja, jag ser det. Ska vi titta vart den kommer ifrån? Den här? Ja. Ja, det kan vi göra. Det är ju spännande. Det finns ju, tror jag, över 200 olika arbeten här på LKAB också. 200 så. Olika? Ja. Oj, nu ska vi in här nu alltså? Ja. Nu känns det som att vi är i en gruva på riktigt. Det är mörkt
och kallt och blött. Varför rinner det vatten här? Det är ett dränhål. Vatten tränger ju in i gruvan hela tiden. Ja. Och då försöker vi ju samla upp så att vi kan pumpa upp det igen. Men om vi inte hade pumpat upp det eller samlat ihop det, då hade vi ju vattenfyllt vår gruva istället. Ja, just det. Det är klart. Ja, nu känns det seriöst här. Woho! Oj! Det här är ett schakt för luften. Ventilationen går igenom här. Japp, den kommer uppifrån och trycks ner. Här är det bra drag. Bra drag. Wow, titta på det här. Ja, det blåser ju inte lite här i alla fall. Nej. Det är intressant att vi är så långt under marken, 540 någonting meter. Det finns ett museum och här är det ju turister. Och då förstår jag att det behöver vara bra ventilation här nere. Brukar ni ha mycket turister här? Det brukar vara väldigt bokat. Är det så? Ja. Besöksgruvan här i Kiruna och ishotellet har ju varit topp tre av vad man ska besöka i hela världen. Hela världen? Hela världen. Nej, det är Norrland man ska ha i alltså. Absolut. Det är hit turisterna flockas. Ja, och jobben också. Ja, ja det är klart. Så jag bara flytta hit. Ja, jag får väl göra det. Nu ska vi in i gruvmuseet. Oj, oj, oj. Nej, men. Va? Det är ett hus där. Det här är en sprängämnesförråd var det nog bara. Jaha, så är det ett gammalt förråd. Var det de här man borrade med förut liksom? Ja. Hur gör man nu för tiden då? Nu har vi maskiner som gör det. Så förut stod det liksom folk för hand och... Ja. Vi hade en gång spårvagnar här som gick. Wow. Det är så här man vill pendla på morgonen. Förstår man hade känt det cool om man satt i en sån här och åkte till jobbet. Jag har inte i huvudet, tror jag att det är för att vi är långa. Framme! Tack. Vad är det du gör här nere på en daglig basis? Mycket med styrningen av luften. Men det är ventilationen du jobbar med? Så att vi får luft på rätt ställen. Vi programmerar mycket i våra styrsystem. Nu åker vi. Vi har än så länge bara varit i besöksgruvan, men nu är det dags att ta oss ner på nya höjder. Vi ska nu se delar av gruvan som inte ens är öppen för allmänheten. Vart är det vi ska nu? Vi ska till 1070. Nu är det. Nu blir det gruva. Här har vi också lite dink i taket. Så den är istället för vanliga plåtkanaler alltså? Ja. Men är det lika effektivt med den typen av ventilation? Om den är rak och inte har några böjar, då är det ju ungefär samma motstånd som en kanal har. Man får lock för öronen där nere? Ja. Ja, för jag fick det. Precis. Det är bara att blåsa ut. Ja. Det ser ut som att det blir lite skakig väg här. Oj, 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 oj. Här ser ut en riktig gruva. Det vi går i nu kan man säga är en enda stor ventilationskanal där luften trycks ner och fördelas ut i olika delar av gruvans ventilationssystem. Ja. Var det kallt? Wow. Ja, det var kallt, men det var häftigt också. Ja. Det var coolt. Här har vi våra verkstäder och även härifrån har vi våra styrsystem vars vi styr vår ventilation. Det vill vi titta på. Ja. Får vi det? Ja, det då kör vi. Fast vi ska hitåt. Då går vi ditåt. Tackar, tackar. Jo. Så här har du alltså ditt kontor som ser ut som ett helt normalt kontor. Jajamän. Hur långt under jord är vi nu? 1365. Det är ändå helt otroligt. Det som saknas är fönster. Ja, då får du nästan ingen ljus. Nej. Hur många är det som jobbar med ventilation nere i gruvan? Vi är nog i runda slängar kanske 60 stycken. Ja. Oj! Ja. Det måste ju vara en ganska häftig arbetsplats för ventilationsmontörer att liksom få jobba nere i en gruva, tänker jag. Ja, visst. Det måste ju ändå vara ett av de coolare. Det tycker jag absolut. Ställena att kunna jobba på. Ja. Här är ju ändå liksom bergvägg eller? Ja. Som man bara har målat så att det ska kännas lite fräscht här nere. Jajamän. Oj, vad är vi nu då? Här jobbar mina tekniker som jag jobbar tillsammans med då. Så här kan man sitta och styra? Så då kan vi styra våra storfläktar och även produktionsområde. Det verkar ju vara ett väldigt liksom stort, avancerat ventilationssystem det här. Vad skulle hända om det bara la ner? Om inte strömmen försvinner så kommer våra fläktar fortfarande att gå. Vi har bara tappat kontakten med dem. Vi styr ungefär 1000 sådana här fläktar. 1000 fläktar? Ja. Och nu ska vi få ta oss ännu djupare ner i gruvan för att ta en titt på en riktigt stor fläkt.
Jag tror inte ni förstår hur mycket det blåser i det här rummet och det är helt omöjligt att säga någonting. Okej, då är vi uppe ovanför ytan igen. Och så där, vi har varit på LKAB och ner i gruvan. Vi har lärt oss ventilation. Glöm nu inte att prenumerera på Var fick du luft ifrån. Och titta på ett till avsnitt, så ses vi. Hej då!